Här i monten ser vi Karl XII:s fältbibel. Karl XII var Sveriges kung från 1697 fram till sin död 1718. Den här bibeln är tryckt 1703 i Kaisers boktryckeri i Stockholm. Och den tros ha tillhört Karl XII personligen och har följt med honom ut i krig. Det är därför den kallas för fältbibel. Bibeln kom till KB på 1860-talet via Karl XV och den ingår nu i den svenska praktsamlingen. Karl XII:s fältbibel är en så kallad raritet. Det betyder att det är en bok som är sällsynt eller speciell på något sätt. På KB har vi valt ut våra rariteter efter fem principer. Den första är vem den har tillhört, det vill säga proveniens. Sen kan det också vara så att bilden i boken är av betydelse eller innehållet. Det kan vara typografi eller bokens bokband. Det som gör fältbibeln speciell, det är proveniensen, att den tros ha tillhört Karl XII. Det finns en anteckning i den att den har följt honom på alla kampanjer i krig. Men det är också det praktfulla bokbandet som gör att den klassas som raritet. Den är bunden i rött getskinn och är dekorerad med guldtryckt dekor. På ryggen ser man titeln Biblia tryckt i guld. Och på rygg och pärmar finns också guldtryckt ornament i form av kronor och vaggmedar. När fältbibeln trycktes och bands 1703 så var det Kaisers änka Katarina Höök som hade tagit över boktryckeri och bokbinderi. Och därför brukar bibeln tillskrivas henne. Bibeln är väldigt välbevarad och det beror på att den har förvarats i sitt originaletui, ett skyddsfodral av skinnöverdraget trä. Och när man tittar på det här slitna och medfarna fodralet så kan man verkligen tro historien att det här var bibeln som följde med Karl XII ut i krig.